Skulptören Erik Nilsson föddes 1903 i Harplinge utanför Halmstad. Redan i skolåldern började Erik hjälpa till i faderns fabrik med finsnickeri. Och i Döderhultans anda snidade han gubbar, gummor och djur av överblivna träbitar från verkstaden. Men Eriks framtid fanns inte där i faderns fabrik. Han ville bli konstnär. 1928 sökte den 25-årige Erik upp rektorn vid Slöjdföreningens skola i Göteborg, där han direkt fick börja som elev vid skolans högre avdelning för skulptural konst. Och det sista året fick han ett utlandsstipendium och hösten 1931 reste Erik till Paris. Här levde han i centrum för Europas konstnärsliv och studerade vid Maison Watteau hos skulptören Charles Despiaux. Han gjorde även studieresor till Norge, Belgien och Tyskland. Sommaren 1932 återvände Erik till Harplinge. Men de första åren var svåra. Depressionen, arbetslösheten och bekymren om det dagliga brödet gjorde att ingen hade tankar på att skaffa sig något i konstväg. Allra minst en skulptur. Men tack vare beställningar av gravstenar så klarade Erik sig. Och det blev främst inom den kyrkliga konsten som Erik Nilsson kom att verka. I hela 38 kyrkor hittar vi hans verk. Dopfuntar i olika material, träskulpturer, bilder i stenmosaik och stuck, krucifix och ljuskronor. Den kyrka som rymmer flest arbeten är Olaus Petri kyrka i Halmstad. Till invigningen 1936 gjorde Erik predikstolen och armaturen, bestämde färgsättningen och snidade 6 apostlafigurer. När kyrkan fyllde 40 år 1976 tillkom ytterligare 6 apostlar. Men också inom den profana konsten var Erik Nilsson en mästare och hans skulpturer finns på flera platser i västra Sverige. Erik Nilsson bodde kvar i Harplinge till sin död 1982.